Har du blivit arbetslös? Innan du lämnar jobbet så se till att be om ditt arbetsgivarintyg. Skriv sedan in dig på Arbetsförmedlingen första dagen du är arbetslös eller så fort du vet om att du ska bli arbetslös. Arbetsförmedlingen anmäler sedan till din A-kassa. De kommer be dig att skicka in de dokument som behövs för att göra rätt bedömningar, exempelvis arbetsgivarintyg och sjukintyg. Det är först när A-kassan fått in alla handlingar som de gör en bedömning om du har rätt i A-kassa och hur stor ersättningen blir, så se till att skicka in handlingarna så fort som möjligt. Kontakta också oss på Byggnads medlemscenter för att få en tillfällig justering av din medlemsavgift. Vi finns till för dig som medlem.